Mer än varannan handlare i Sverige har ökat sitt arbete med hållbarhet det senaste året. Det visar Svensk Handels årliga hållbarhetsundersökning. 2015 var det mindre än 30% som svarade ja på frågan. Tidigare har det främst handlat om att bygga ett varumärke och en förväntan hos kunden. Nu är lönsamhet den främsta anledningen. Efterfrågan ökar. Vi kan ju titta på det här med ekologiska bananer. Du kan snart inte få tag på något annat än ekologiska eller kravmärkta bananer. Och det är väl ett uttryck för att det blir lönsamt. För företagen hade inte sålt kravmärkta bananer om man hade förlorat på det. Enligt undersökningen anser 3 av 4 kunder att det är viktigt att företagen arbetar aktivt med hållbarhet. Oavsett egentligen vad det är för produkter. Om det är livsmedel eller om det är möbler, så är det fortfarande så att de ska vara producerade på ett hållbart sätt, hanterade på ett hållbart sätt. Det gillar kunderna.